tänkte börja med en liten dricktävling. Då ska man dricka 2 glas var alltså. Och så den någon vinner. Tummen upp. Ah! Vinner. Okej. Okay. Och sen vi. Lite så här poängresultat senare. Ja, det är vi. Klara, där vi är igång. Och vinnaren är Matilda. Så. Oj, fin tunga man hade med kanel på. Nu ska vi köra uppdrag nummer 3.
Okej, det är alltså att vi ska... Vi har hittat på en liten fin dans. Eller inte vi, men... Av någon person... Ah! Någon person i mitt liv. Okej, så kör vi. En, två, tre, fyra. En, två... Nej, det gjorde man inte. Ja, det skulle jag. Vi kör det. Okej, en, två, tre. En, två, ding. Och sen är det... Kille, nu måste vi göra så här. Tack för att ni kollade.